OV leder allsvenskan på 15 poäng efter 7 segrar och en oavgjord. Och ändå har laget dragits med skador. Högernian Niklas Närenborn är med sina 6 säsonger i OV en av de som varit med längst i klubben. Vi kämpar på som fan och sånt som händer. Men vi är ett krigargäng och vi kör för varandra. Liksom och... Vad är er styrka och kan ni jobba som ett lag? Men det gör väl de flesta lagen? Målvaktsspel och försvarsspel tycker jag absolut. Försvarsspelet, ni har släppt in överlägset minst mål om man uttrycker det så. Vad är det som gör att just det klickar så bra? Jag vet att vi har behållit stora delar av förra årets trupp och jobbat mycket på försvarsspelet. Och då blir det att det sitter till slut och det har det gjort i den säsongen. Säsongen 09-10 var OV senast uppe i elitserien. Säsongen 16-17 händer det igen. Nu vill jag testa dig lite grann. Vet du hur det har sett ut de senaste säsongerna efter 8 omgångar och hur det sen har slutat i serien? Nej, faktiskt inte. Nu ska jag berätta det för dig att de senaste 4 säsongerna, det lag som har lett efter 8 omgångar har gått upp. Ni leder efter 8 omgångar, har 3 poäng ner till Västerås nu. Vad säger du om de uppgifterna? Spännande. Men samtidigt ska vi inte sväva iväg att vi får ta en match i taget. Så att... Men intressant fakta. Det säger en del. Absolut. Men den här gången ska ni väl gå upp? Visst är det väl så? Det får du stå för. Det vill inte jag svara på. Den kommenterar jag inte den frågan. Den här sista övningen, den tyckte jag såg väldigt rolig ut. Nej, det har fruktansvärt jobbigt. Men det är så. Vi får köra på när vi kan liksom. När vi spelar på helgen så kan vi köra tufft på måndag och tisdag. Så att det är jobbigt men kul. Resultaten som var den gångna helgen, de fick ni också med er. Och att ha 3 poäng ner nu till andra platsen, vad betyder det? Egentligen inte så mycket. Om vi kollar till de senaste 5 matcherna så topplagen har förlorat 1 poäng eller 2 poäng de senaste 5 matcherna. Så egentligen inte så mycket. Det gäller att vi vinner varje match.